Hej! God morgon. Hur mår du? Ja... Jo, bra. Ja, för det är inte alls självklart jag, att du skulle sitta här idag. Det var ju ett bra tag sen du var här, när vi satt lite längre åt det hållet. Bara, vid det gamla bordet. Ja, det var ett bra tag sen. Ja. Det var väl typ det sista jag gjorde när jag satt här med ja, Och Nu sitter jag här igen. Det var här ett och ett halvt år senare. du ja. berätta, Vad var det som hände där för ett och ett och halvt år sedan? Eh, ja, vad hände? Jag, eh, jag kraschade in i väggen. och Det hade jag väl egentligen redan gjort när jag var här sist. men eh, det, det hade pågått under så lång tid. Jag hade jobbat jättemycket. Och jag, eh, det hade hänt jättemycket jobbiga saker under en lång tid som jag inte hade tagit tur i. Eh, och till slut så eh, sa kroppen ifrån. Det går inte längre. Jag rasade väl inte in i väggen, jag rasade igenom väggen och jag stannade på andra sidan. och liksom Lampan slocknade och jag föll in i ett kolsvart mörker som jag har liksom kravlat mig ur. Försökt, försöker fortfarande. Men jag ska vara helt ärlig, Det är så lätt att sitta och säga att allt är toppen. Det är det just nu, men det är ju inte alltid. Nej, och det är väl också jätteviktigt att kunna säga att det inte är ja, toppen? Det... Det var det jag kände. När jag brukar säga så här, jag pratade om förra året Så menar jag 2013. för att Hela 2014 är bara ett svart streck. Och jag var så, har varit så otroligt ledsen över att det inte orkat och inte funnits där. Och till en början så var det liksom en, en jättesvår omställning att inse att idag så blir mitt största mission att välja mellan borsta håret eller borsta tänderna. Istället för att nu ska jag planera min nästa spelning. Utan Det var back to basic. och bara Försöka med fundamentala grejer, komma, komma tillbaka. Mm. Förstod du hur illa det var? Du nämnde själv vi satt här för ett och halvt ett och ett år sen. Jag märkte på dig att du var ju väldigt skör då, Sara. Vi, jag tror vi nämnde det också, när ja. kamerorna var av, att, ja. att du inte var helt hundra. och Så kan det ju vara. Det är en tuff bransch. Nej, jag, är... jag förstod inte det. Mm. Än fast jag kände det redan 2012. Att så här, Gud, jag började bli väldigt trött. Jag orkade inte riktigt mer saker. Det är kanske är för att jag började bli gammal. men verkligen så här, bli... Du är inte lastgammal direkt. Nej, men det var den tanken. Som jag tänkte, Gud, det är något. Men jag blev jättetrött. och så började jag få liksom nästan torrskrik. Jag började tro att alla var arg på mig. Hjärnan står still och kan inte prata. Men om någon av mina sista spelningar så tror jag typ att alla sitter och skrattar åt mig i publiken. Jag, inte liksom, jag vill inte stå på sista jag vill ligga under ett täcke och gråta. Eh, jag kommer inte ihåg koden hem, och då känner jag väl att jag bott på samma ställe i sju år. Jag ringer till min mamma och säger nu får du släppa allt, vilket mm. hon gör. Och sen, ja. För Då förstod du att jag måste ta hjälp? Ja, det kommer inte gå mm. av sig själv mm. Och Då fanns det människor runt omkring som Ja, både och. och Det är väl det jag skriver, att det är jättemånga som gärna står där när det går bra och hejar och liksom vill, vill vara en del av det. Men det är de svåraste stunderna i nöden prövas vännen. Det finns väl en orsak till det. men att Det fanns jättefina människor som verkligen fanns där som jag, jag ska inte säga inte klarat mig utan. Nu sitter jag ju här hur som helst. men Det har varit jätteviktigt att ha det, men framför allt att prata om det. för Jag skämdes något enormt av att... Säga, du mår dåligt, vad är det för fel på dig? Det syns ju inte på utsidan. De gånger när man väl träffar folk så mår man ju oftast bra. Det syns ju inte att jag har legat i sängen i tre dagar innan nu och mått skit. Och försökt att... ladda för att orka ladda, komma hit. Idag. Och förvisso förkyld, men tyckte att det här blir jättejobbigt. Och det kan vara en jättelång startsträcka innan man väl ställer sig på på scenen, göra och Det blir lite en personlig utmaning att ställa sig just då, liksom, i rampljuset när det är kanske för det mesta är sista jag vill. Mm. Även fast jag nu faktiskt är jätteglad att vara tillbaka och jag tycker att det är jättekul att kunna få skriva igen och eh, sjunga om någonting som jag tycker är så himla viktigt mm. att, man, att man pratar om. För Det, det tog liksom tvärtom rent kreativt också? Eller hur? Du, allt du, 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 du stannade. Du stannar så mycket, målar och skriver ja. musik. Och... Nej, allt stannade, jag klarar inte av någonting. Ehm. Och jag fick gå tillbaka till att idag liksom så här, börja äta, sova, träna var min största önskan att jag skulle få börja göra en... Mm. Eh, Men då orkade du inte när det var som sämst? Nej. Och det ironiska är att det öppnade ett gym i huset bredvid och människor runt omkring mig sa att inte skulle gå ner till gymmet. Jag orkar inte ens sätta på mig skorna och gå ner till mm. gymmet till en början. Nu, eh, nu gör jag det. Men... Tycker du att det finns liksom ett, ett, ett oförstånd kring eh, kring utbrändhet och depression? Eh, det finns något eh, tabubelagt. skulle jag säga. Att Man pratar inte om det. det finns, man ska hålla god min. Och, och Det gjorde jag också. Så här, men så är det, säkert, det blir så konstigt. Folk kommer inte att förstå. Eh, än idag kanske, varför jag inte har svarat på sms. För, för mig kunde det innebära att öppna datorn att titta på telefonen. Det kunde potentiellt innebära ett besked som jag inte skulle orka ta. Jag brukade mäta så här marginaler. Ligger på minus, mitten eller över? För det mesta simmade jag liksom på minuslandet. Och lilla... så alltså, fattade du beslut utifrån det, då, var du befann dig på den där ja, nej, men skalan? Ja, liksom en bra eller dålig dag de flesta dagarna. Mm. Eh, men kraftlös, orkeslös har väl varit eh, ja, det som har varit det, det jobbiga. Varför tror du att det är så tabu att prata om? Menar, för Det är ju inte ovanligt. Många går in i, i en depression någon gång i livet och ja, känner tecken i alla fall, på utbrändhet. Jag vet faktiskt inte. Man har väl man. Jag har ju krav på mig eh, och jämför mig inte med någon annan. Men jag, jag vet ju vad jag vill åstadkomma och prestera, och så, så lyckas jag inte med det. Liksom, eh, och Jag kanske inte riktigt hade förstått... Eller man, någon säger att jag mår dåligt på det sättet, men nu är jag en helt annan... Liksom, förståelse för det. Och det är, inte så att jag, det är väldigt allvarligt, det jag sjunger om. Och så ledsen som jag har varit... Så, ja. Det är inte så att jag har eh, velat för den frågan har jag fått många om jag har velat ta livet av ja, mig, det har jag inte. Men stundom har jag inte känt att jag orkar leva. och Det är inte samma sak. Fast viljan alltid har funnits där. Att jag vill så himla gärna komma tillbaka. Och så har vägen varit så, så lång. Mm. Man brukar prata om vändpunkter. Ibland, så jag vet att du, det var en händelse i Kristianstad som, som betydde mycket för dig. Vill du berätta om det? Ja, det var en spelning förra sommaren. en av få. Jag fick ställa in allting från december 2013. Så hade jag en spelning som jag hade sett fram emot väldigt mycket. Och, men jag visste inte om jag skulle orka och jag kände att jag inte var alls redo att stå på scenen. Istället för att ha liksom 30 spelningar på raken så hade jag tre. och Jag får åka ner dagen innan till Kristianstad bara för att Liksom kunna ladda, men en timme innan så känner jag att det, här, det här kommer inte gå. Jag kommer inte gå. Det, det är första gången som jag önskar att jag hoppas att det inte kommer någon på spelningen. <går> inte riktigt, det man göra. Men jag känner det då. Kravla kravlar ner till platsen där jag ska spela och det är fullsatt, sittande, tyst, fin publik. Och jag känner att Antingen så går jag upp på scenen i liksom osminkad tofs och glasögon och säger hur det är, och hoppas på att de kanske förstår det eller så då får jag ställa in och då kommer de bara tycka att jag var dum som gjorde det. och ingen får varför. Jag går upp och säger det, Jag så här ligger det till. Liksom, utan att gå in på detaljer. Men jag, det här är definitivt inte min dag, inte min månad, inte mitt år. Eh, men möts av en enorm liksom, kärlek och förståelse. och... Eh, Både pratar mig igenom och sjunger med publiken som efteråt liksom ger mig så mycket eh, liksom, kärlek och värme. Så så jag... Du bestämmer för att genomföra ja, det? Ja, men då, då. blir det en vändpunkt. För jag gick och funderade länge vad vad jag göra istället. Så jag kommer aldrig kunna sjunga igen, jag kommer aldrig kunna stå på scenen ja, efter att vi var här sist. Liksom. Eh, men då, då, då känner jag att det är ju det här jag vill. Jag vill ju skriva. Och om jag, 2014 kommer jag aldrig få tillbaka, men jag kan välja att skriva en låt om någonting som jag hoppas att det, fler kanske kan känna igen sig och eller inte hoppas känna igen sig i– –men kan få lite styrka i. Mm. Handlar låten om en, om en fysisk person ni fick på, eller är det liksom glädjen i att hitta mm. tillbaka? Jo, men visst är det väl så. Det är nog... Eh, det gör det, så klart. De som fanns där, det är det som fanns där. Mm. Men nu har det släppt. Men nu kan man lyssna på den på Spotify. Jag blev jag jätteglad när jag kunde gå in och titta. Det ja, Jag en premiärspelning i Ja, det var, var jätte... jätteglad för det. Det är en speciell känsla. Men ändå så här. Det blir allt lika spännande varje gång. Men vi pratade se. om det tidigare, så att, det, att det inte syns på utsidan. För du ser fantastisk ut. Du bara strålar idag. Men, men det är ju som vi sa, inte alls självklart att du ens sitter här. Men... Hur, hur lär man sig att inte skynda? Snabbt? Jag önskar att jag kunde sitta och säga att jag hade någon superformel. Men det har jag inte. Hur gör du, då? Ja, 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 som sagt, alltså back to basic. Mm. Eh, ta hand om kroppen, leva hälsosamt. Det är jättelätt att sitta och säga att du ska äta nyttigt, och så och träna. men det är faktiskt det jag försöker göra. Försöka hålla mig till. Sen kanske jag inte lever som jag lär jämt. Eh, ta, ta ett steg i taget, helt enkelt, och bara, eh, försöka hitta glädjen i allting. Jag är så glad att du var här idag, Sara. Tack snälla! Jag är glad att du sitter här och att du mår bra. bättre i alla fall och att musiken finns ute nu. Det man inte talar om är Sara Varga. Tusen tack för att du kom till Nyhetsmorgon.